ända ner till kortlinjen. Och vi har mycket folk med sig hem. Ganska öppet här. Dahlin blir lite orolig när Johan Dahlin har bollen vid fötterna ibland. Med tanke på vad som hände i hans landskamp i januari månad. Har säkert hjälpt honom i hans utveckling också. Lite bättre rörelse i det här laget. Komma in igen från Dormas. Han håller sig lite. In de här bollarna. Dessutom så var inte det här med särskilt mycket hårdhet. Det här är bra. Stressat av Möller. Ner av Radetinac här ute. Och så kommer skottet av Prins via Malmö spelare in i mål! Det utjämnar till 1-1 på OFFs första målchans i matchen. 21 minuter spelat. Och detta efter att Möller och Prodell pressar MFFs backlinje. Och så dyker ut en slumpboll som Prins skjuter via MFF-ben. Ett ben som ställer Johan Dahlin, stackaren, i målet. Han har knappt haft någonting att göra fram tills det här målet kommer. Och då är det faktiskt utjämnat för Thomsons lag. Ja, det är en slumpsituation. Bra ut av OFF är att fortsätta. De trodde att de skulle få en frispark i första läget. Man kan väl damma av den klyschan. Skjuter man inte så blir det inga mål. Det är ju ett försök här med att bara försöka styra in den här bollen med insidan av foten. Men den, som du säger, den tar på någon. Jag ser inte vem det är den tar på, men ställer ju Dahlin i målet totalt. Ja, det var en närmast sensationell utveckling. För nu tänkte man efter Malmös 1-0 mål att det skulle bli tungt för OFF att ta sig tillbaka in i den här matchen. Men Whiskey hamnar i lite tidsnöd igen. Så vinner Prince en del boll där in i mitten. Det han är till för. Släpper ut fint mot han. Det är ju MFF skickliga i och för sig sitt pressspel. I många matcher har vi sett att styra motståndarnas uppspel. Han gör det den här gången också på ett riktigt bra sätt. Involverar många spelare i sitt försvarsspel. Radetinac finns spelbar. Det är han som går på djupet här. Som hjälper bollhållaren här. Blir tvungen att lyfta lång. Ja, det är det en... ställa om så att de kan skapa passningsalternativ. Så det är Dormas. Han vill göra att få med ytterbackarna då, båda ytterbackarna, även Elanga här. Fint. Här gång efter gång. Nu försöker OFF med en snabbare attack och sticker med tre spelare. Håller in lite bättre mot Prince, ska vi se. När man möter på vägen, de har ofta sen en arbetsuppgift att ta en annan spelare och de blir lite tveksamma. Men vilken start, vilken möjlighet för första halvlek. Bra slagen! Och det var! Det är 3-0 till Åtvidaberg och det är som gör målet. Vilken chock för hemmalaget och vilken dröm för Tovis Åtvidaberg. 3-0. Och då ska ni veta att nu börjar folk resa sig och gå. Inte de som håller på Åtvidaberg förstås. De är tiotals som har kommit hit. Men de fick se en grymt bra, effektivt slagen hörna och ett rejält jobb i straffområdet av Etove. Och hemmaspelarna vill att det ska vara avblås för att han trycker omkull Viktor Svensson, men han är rejäl. Åtvidaberg spelar sig ur pressen.
Etov igen. Och så blir det spel ut mot Radet. Att bli bättre på det, att styra spelet själv. Och Prince som kommer in lite fel i den här duellen. Får sin tredje varning för säsongen och är avstängd i nästa match. Och Dormas. Tror att de upp på en hand, tycker publiken. Ingen reaktion från domaren. Brodell istället för OFF som kommer med fyra spelare här. Fyra mot fem. Här kommer en femte också. Det är Prince. Han testar ett distansskott igen och varför inte. Oskar Möller når inte fram till Viktor Brodell. Prince. Den här bollen är fram, fin fram mot Radetinac. Håller undan sin spelare bra. Så kommer bollen in i mitten också. Och här kommer skott av Prins! Han står där igen på samma ställe som vid målsituationen. På väg att skotta in en till. Ja, se upp fortsätt. Från Prins Boakvo. Kristensen med frisparken då. Boakvo. En bit utanför sin högerstolpe. Boakvo. Tobias Hussein som går direkt ut och sätter sig på avbytarbänken. Får se vad... Välkommen in till nummer 11, Robin Söder. Ja, Robin Söder då, även han tillbaka. Fick ju göra mål i den senaste matchen, 5-1-målet mot... Jonsson. Vakterna har haft det ganska lugnt så här långt i den första halvleken. Ska vi se om Oskar Möller mot tar hjälp av Kristoffer Karlsson. Nagson i den 39:e matchminuten ger AIK-ledningen 1-0 emot Häcken. Har Arvidsson emot sig. Balans, balans! Och då kan Åtvidaberg ställa om då om han sätter fart. Dålig passning ifrån Boago. Jag ser en utkänning alltså i höger baklår och in då med Robin Söder. Blåvitt alltså i helvita dräkter i dagens match. Och Åtvidaberg. Bollen, ingen lyckad utspark, får den i alla fall till Jakob Johansson som får Prins Eboagu i ryggen och frispark för Göteborg. Gustav Svensson är som bollen mot Karlsson emot sig, in med bollen och undan ut av Da Silva. På Göteborgs bänk, nämligen Thomas Olsson som med de skadorna och frispark mot en mål! 1-0 till Åtvidaberg! Etove Prins Eboagu är det som gör 1-0 för Åtvidaberg. Och det är hans första allsvenska mål. En mycket fint slagen frispark ifrån Christian Bergström. Och ser vi också hur Eboagu helt omarkerad kommer upp
och kan faktiskt... Ja, hade två stycken Åtvidabergsspelare och första matchen först från start. Så får försvara bollen. Undan Jesper Arvidsson in till Boagou.